Hela min barndom kretsar kring mat, minnen och Paris. Och jag älskar matlagning med passion, personlighet, utan knussler, utan bara vällagad god mat. Jag älskar franska köket för mångfalden. Det finns ju så oerhört mycket kryddor i Frankrike. Jag älskar att gå på de här riktigt bästa matmarknaderna och bara gå runt där och bara känna dofterna. Man känner, man smakar. Det är Frankrike för mig.